Välkommen till Plugg efter plugget online. Idag ska vi prata lite om geometriska former och de fyra vanligaste formerna. Vi börjar med en kvadrat. En kvadrat är en figur som har fyra sidor. Alla vinklar i en kvadrat är 90 grader. Och alla fyra sidor i en kvadrat är lika långa. En annan geometrisk figur som påminner mycket om en kvadrat är en rektangel. Rektangeln. Där är motstående sidor, alltså de parallella sidorna, lika långa. De två och de två. Rektanglar kan se ut på många olika vis, men de måste alltid ha räta vinklar. Alla fyra 90 grader återigen. I en triangel, då är det ju tre sidor. Och här kan vinklarna variera. I just den här triangeln så ser vi att var en rät vinkel. Men det måste det inte finnas. Och de kan också se ut lite olika. Och så har vi den sista av de här grundfigurerna. En cirkel, eller som man kanske i vanliga fall säger, en ring. Men när vi pratar matematik, då kallar vi figuren för cirkel. Det var allt för den här genomgången. Räkna lugnt, så ses vi snart igen.